Världens mest kända dopingfall är Ben Johnson, sprinterkungen från Kanada som blev fråntagen sin guldmedalj och sina världsrekord. Han blev avstängd i 2 år från all idrott. Men Peter Hermodsson har du aldrig hört talas om, trots att han fick exakt samma straff som Ben Johnson. Peter Hermodsson är datorförsäljare. En gång var han också en hygglig korpsspelare i fotboll, men nu för tiden oroar han sig mest över att tjänstemannafläsket breder ut sig. Så idrottens dom mot honom kom som en rejäl chock. 2 års avstängning för dopingbrott. Och så här gick det till. Peter besökte ett gym hemma i Landskrona. Det var första gången på flera månader han hade tid att träna, och också den här gången hade han bråttom. Senare på kvällen skulle han nämligen äta middag med sin chef. I slutet av träningspasset dök upp ett gäng dopingkontrollanter som frågade Peter om han hade lust att lämna ett urinprov. Det hade Peter förutsatt att det gick snabbt. Men det gjorde det inte. Klockan gick och Peter blev otålig och kontrollanterna blev irriterade. Och plötsligt var testet inte längre frivilligt och orden blev hårda. Mycket, mycket hårda. Och då blev jag förbannad. Och vi startar en dispyt där uppe. Så mynnar ut i att jag går därifrån. Helt förbannad. Och han skriker efter mig. Att jag kommer stänga av dig från all idrott. Det kan du omöjligt göra, så gick jag tillbaka. Så smäller jag igen dörren och går. Han säger till mig att det är din skyldighet som medlem i föreningen att ställa upp på sådana här dopingtester. Och då säger jag till Erik att under de 4 åren jag har varit medlem där nere, jag har inte tränat mycket, men så har jag aldrig blivit informerad eller sett några som helst lappar på vilka skyldigheter och vilka rättigheter jag har. Och jag kan gärna komma ner och lämna dopingtest senare ikväll. Och då säger han till mig att det är för sent redan. Jag är alltså avstängd från golf. Jag är vanlig amatörgolfare som är 18 i handikapp. Korpfotboll, korpinnebandy. Ingenting, det är för jävligt. Om de hade betett sig som vuxna människor och lite mer belevat, då hade inte jag varit avstängd idag. Vad säger dopingpolisen om det här? Ja, de säger tough shit, Peter Hermodsson. Ja, men de har också noterat bilringarna. Men i deras ögon så har han ju smitit, och smitning är ett allvarligt brott. Mm. Men vad har dopingpoliser med en vanlig motionär att göra? Ja, så idrottsrörelsen anser ju att stickprovskontroll är en god metod för att bekämpa dopingproblemet. Så därför kan även du, Bengan, om du går och motionerar på en lokal, hamna i Peters situation. Tester, och vill du inte vara med så blir du avstängd i 2 år. Mm. Så är det. Men varför kunde han inte få lämna urinprov senare på kvällen? Ja, det begriper inte jag heller. Det finns nämligen bara en metod att skyla över att man är dopad. Och det är att man har sparat gammal urin sedan tiden innan man dopar sig. Plastpåse, hink eller någonting, frysboks. Och så fastnar man i dopingtest, så går man hem. Man tinar upp det här i mikrougn eller någonting. Och man, via rör och tratt eller så, så häller man tillbaka det i själva apparaten, kniper igen, traskar till testet och släpper ut sig. Och det är det man har varit rädd för i Peters fall. Okej, det låter som om det knappt skulle vara värt allt det arbetet.